Vi sidder nu hernede i kulturloppen i den gamle stationsbygning i Ølgod og er godt i gang med kaffen. For cirka en time siden gav kulturloppen byen et nyt kunststykke, som nu står på Tværgade ved den hvide mur. Skulpturen er lavet af den svenske kunstner Kent Wahlbeck. Til at modtage det nye kunst på byens vegne var det Peter Gammelmark fra ØHH. Vi snakkede med kunstneren, som kunne fortælle, at han først lavede skulpturen i pap. Skulpturen er skåret ud med en laser, og derefter samlede han brikkerne. Hør lige her, hvad han sagde. Jeg står her med Kent Wahlbeck fra Sverige, som er kunstner på den nye skulptur, som Kulturloppen Ølgod har købt. Kent, hvordan fik du tanken til den her skulptur? Tanken er, altså egentlig så er det 5 stykken sångare, ja, som sjunger olika sånger om kamp, kärlek och det ska uttrycka olika känslor, olika grundkänslor som vi har i vårt dagliga liv. Ja. Och tillsammans ska de ge uttryck för livets mångfald, kan man säga. Ja. Så blev den som du hade tänkt? Blev, ja. Den blev, ja, den blev bättre. Den, ja, blev bättre faktiskt, jag, ja, hade hoppats. Ja. Och tekniken har varit så här att jag har jag gjorde en liten pappersmodell. Ja, ja. Skannade in den i datorn, ja, gjorde ett sånt här CAD-program som arkitekter så har, och sen ska jag ut den med laser. Ja, laser. Ja, ja, laser. Ja, ja. Och sen så det blev som ett pussel, massa små bitar. Ja. Sen satte jag ihop den igen och då kunde man ändra vinklar och skapa de här. Så det vill säga att du lägger en papp först, en, ja, pappmodell först, ja, och så skär du ut och målar upp och så skär du plader upp med laser. Ja. Ja. Og den måde satte du så brikkerne sammen til sidst. Ja. Ja. Og det er det, vi ser i dag. Det er det, vi ser i dag. Ja. Tak skal du have. Tak.